Hej allihopa! Hej! Idag är jag med min lilla syster Stina och vi ska göra The Sister Tag. Det är 17 frågor och jag har dem på datorn här bredvid. Vi börjar. Hur gamla är vi? Jag är 9. Jag är 18. Beskriv varandra med ett ord. Du är lat. Tack! Du är ännu latare. Nej, men du är lata. Fast du... Du orkar inte ens cykla till camping. Fast du orkar inte ens ta bort din tallrik från matbordet. Ja. Har människor någonsin blandat ihop er? Nej. Nej. Vi är inte så lika direkt. Men vi har samma hårfärg. Ja. Vad är det som irriterar dig hos den andra? Att du är dryg. Alltså att du inte lyssnar på mig. Du då? Du är... Du är jobbig när du bara lämnar mig hemma. Okej. Hur är det att vara syster med någon som håller på med YouTube? Helt normalt. Bråkar ni ofta? Nej. Nej. Vad är det bästa med varandra? Du typ vill vara med i mina videos. Att du är snäll. Bra, det var bra. Vart kommer ni ifrån? Sura. Ja, härifrån. Favoritfärg? Grön. Lila. Favoritminne tillsammans? Det är det jag har klurat på. Vi vet inte riktigt. Alltså vi... Åker inte tillsammans någonstans. Vi har bara varit i sommarstugan tillsammans. Typ. Ingen annanstans. Eller hur? Nej. Är vi hel- eller halvsystrar? Vi är inte samma pappa. Nej, vi är halvsystrar. Gissa varandras favoritartist. Gud vad svårt. Jag tror att din är Ariana Grande. Hon som sjunger Problem. Vad sjunger hon? Den där. Jaha, den är. Nej. Justin Bieber. Min? Nej. Anton. Nej. Okej, du själv. Nej. Sara Larsson. Ja, kanske. Men vad är din då? Säg nu. Ska jag säga? Ja. Hon som sjunger Slår det loss, slår det fri. Ja, okej. Okay. Vända, jag kommer komma ihåg. Okej. Okay. Vem tar längst tid på att göra sig i ordning på morgonen? Hon typ går upp typ 20 minuter innan hon ska åka och sen typ hinner hon inte ens äta frukost. Mm. Sen ligger hon kvar i sängen typ 53 år och ja. Klackar eller låga skor? Låga. Låga Converse. Jag vill ha höga Converse, men höga. Ja, ja men. De är inte klacka på. Nej. Byxor eller klänningar? Byxa. Klänning. Favoritdjur? Den här lilla rackaren. Enzo. Kom nu. Han sitter inte ens på bild. Kom Enzo. Nej, han vill inte. Han vill inte. Din hund? Min är typ häst eller något. Jag vet inte. Det är chihuahua. Det är så söt. Om ditt hus brann ner och hela din familj klarade sig, vad skulle du ta med dig? Mobil och iPad. Jag skulle ta... Inga kläder. Alla kläder. Jag skulle ha tagit med mig mobilen. Och typ några kläder. Inte iPad, just raringen. Nej. Men okej. Okay. Det här var denna taggen och jag hoppas att ni gillar videon. Och tryck på gilla-knappen för mer videos med henne. Hej då! Vi kommer säkert göra fler videos nu när hon är här. Hon är så kort så att hon sitter på massa kuddar i min säng medan jag sitter på en vanlig stol. 5 kuddar! Jag sitter på min stol. Så. Men hej då!